Tja allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag är vi på Bona, del 2. Det är kul. Och vi har med oss lite verktyg idag också. Här har vi en värmepistol / värmemätare som mäter temperaturer. Och här har vi en speldosa som spelar en klassisk musik som man blir psykiskt sjuk av om du bryter en stråle. Och här har vi en Nightwish. Och här har vi en EMF-mätare, en GoPro, Gorillapod, en minifiklampa. Här har vi även en EMF-mätare med ljud som mäter eller som signalerar om något är nära. Spiritbox, PSP7 och en EMF-mätare, lite extra batterier, högtalare, en extra skruvmejsel, allt är bra att ha. Pannlampa, högtalare. Och så, lite sådana här trigger. Nog väntat, så drar vi och sätter igång. Jag kommer inte se ett skit. Han tog min lampa. Så det här var inte så bra. Den har min väska. Ta den. Jag har en extra lampa där i. Sexy boy. Syns inte ändå. Jag vet det. Det här är starkaste ljuset. Skojar du med det? Men den lyser inte ens upp nu. Man skulle gå igenom dörren. Vänta, ska jag. Kasta den här åt helvete. Fucking CP. Här. Den hjälper inte alls. Har du någon känsla, Tobbe? Inte magen alltså. Va? Inte magen. Är du rädd eller bajsnödig? Jag vet fan, jag är inte rädd i alla fall. Du tappade. Jag hade en utsläpp för nyfött. Händer det någonting eller? Va? Viktor. Jag är ingen panik, jag är från Vitsjö igen. Ja. Det finns inte så mycket fönster när du sa. Nej. Vem skulle du vilja? Är det din dörr? Jag får panik när den inte gör något. Han var här. Ja, han sa här inne. Du vet att jag satt i fullt nya batterier, eller hur? Den är helt död. Vilken? En gammal kamera. Har du hittat något, eller? Vad vet du? Ingenting. Har du varit ständigt? Ja. Va? Ja. Det enda man känner, det är alltså i jakttalet. Har du inte filmat ta den här så följer hon i mobil igen. Alltså. Det kommer inte bli någon bra material där. Det får mörka den här. Ja. Kolla på, jag blir fan där. Lyssna då. Förlåt mig. Det är ju stendött. Kolla den här mätaren om du är här. Se, det gick upp. Det gick upp. Jag sa på bak. Det kan vara hans telefon. Nej. Det är hans telefon. Kan du göra det där igen? Sista gången, sen går vi. Tack. Blinka om du vill att vi ska gå ut. Oh, okej, okay. Vi går. Tack så mycket. Tack. Okej, okay, vi går. Hejdå. Vi går, ta den. Den är på. Vi går. Så. Den går med. Nu jag slutar, försvinn från mig. Det är bra. Bort. Okej. Okay. Hejdå. Jag ryser, jag skjuter. Nu går de bara. Hej, kolla. Hela min kropp blir bred. Gå ner på noll, vi går nu. Om du vill att vi ska gå, så gå ner på mätaren nu. Gå ner om vi ska gå härifrån.
Gå bara, gå bara. Jag vill ju Okej. Jag känner en blodlysa. Men ut oss. Kan vi få vara här inne med dig? Gå ner på mätan om du inte vill att vi ska vara här. Ner på mätan. Precis, den vill att vi ska ut. Får vi vara här inne, gå upp och mäta den? Och vill du inte att vi ska vara här när vi går upp och mäta? Jag har fått kontakt. Vill du att vi ska gå härifrån, gå upp och mäta den? Ja. Okej, okay. Tack för att vi fick vara här. Hej då. Du får ta emot den. Den tog. Det är någon som går runt mig och får panik. Mm. Snart blir jag bara irriterad. Jag hör ju att det är någon som går där. Om det är någon här ute som gidrar med oss så kan jag fucking lägga ner, okej? Okay? Vi blir inte rädda. Vi kommer bara bli fett irriterade. Och när vi väl får syn på dig, vi kommer göra så att din mamma och pappa inte ens kommer känna igen dig, fattar du? Alltså fattar man det andra i den här trappan? Jag ska bara sätta upp speldosan. Oh. Kolla mätan direkt. Kan du gå framför den där dosen så den börjar spela? Som ni ser så är alla bakom dosen och den kan inte gå av om inte någon är framför. Nej. Alla du är jätteduktig. Gör du samma sak som jag gjorde? Mm. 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 Ja, det var lite roligare, va? Och de var blinkar också. Det är roligare när den lät i fin melodi. Kom igen. Gör lite till så kommer musiken. Jag tycker bra. Det. Bra. Kan du spela lite för oss? Tack, vad fint. Tack så mycket. Kan du spela lite mer? Bra! Ta energi från någon av oss som inte orkar. Ta från Tobbe. Jag förstår. Det ser ut så mycket som pratar samtidigt. Får jag höra? Det är bara Får jag höra? Tycker du det är läskigt att vi hetsar upp oss så mycket? Okej. Okay. Vi ska vara lite lugnare. Vi tar på ner någon klass.
Vad är det du som stängde av min kamera nu? För den går av. Ja. Ja, vad? Jag stängde av min kamera. Nej. Jo. Ta med den så går vi vidare.